Immunterapi är ett sätt att få kroppens eget immunförsvar att angripa cancerceller. Tanken med immunterapi är att trimma immunförsvaret så att det blir bättre på att bekämpa just tumörceller som annars är experter på att undkomma försvaret. Immunterapi ges oftast inte som enda behandling utan som komplement till annan cancerbehandling, till exempel operation och cytostatika. Genom att undersöka tumörens egenskaper kan man se om immunterapi kan vara en möjlig behandling för dig. Idag är det väldigt få cancerpatienter med vissa diagnoser som svarar på immunterapi. Det finns olika former av immunterapi. Ett sätt är att aktivera immunförsvaret med hjälp av antikroppar. Antikroppar binder till ytan av cancercellen och fungerar som flaggor som signalerar till immunförsvarets mördarceller att gå till attack. En annan form av immunterapi är antikroppar som riktar in sig på speciella bromsmolekyler på T-cellerna. T-cellernas naturliga broms blockeras då och gör cellerna mer aggressiva mot cancern. De här läkemedlen kallas checkpointhämmare. Checkpointhämmare brukar ges som dropp under vanligtvis 15-30 minuter med 2-6 veckors mellanrum. Du får då komma till en dagavdelning och kan gå hem igen när droppet är avslutat. Ibland kombinerar man olika typer av checkpointhämmare. De biverkningar du kan få av behandlingen är att immunförsvaret blir så stimulerat att det börjar angripa friska delar av kroppen. Det kallas för autoimmuna reaktioner. Du kan till exempel få ledvärk eller andra symptom som påminner om influensa. De här symptomen kan kräva behandling med blockerande läkemedel. Du kan också få hudutslag, inflammationer, känna dig trött eller nedstämd eller bli mycket känslig för solljus. Effekterna mot tumören vid behandling med checkpointhämmare tar vanligen lite längre tid att utvecklas än effekterna av cytostatika och strålning. CAR-T är en form av immunterapi där man förstärker immunförsvarets celler utanför kroppen. Vita blodkroppar, framförallt T-celler, isoleras från ett blodprov och modifieras genetiskt så att de blir mer effektiva på att bekämpa cancercellerna. Efter en tid ges de tillbaka till patienten i ett intravenöst dropp. Innan du får dina CAR-T-celler genomgår du några dagars cytostatika behandling. Efter att du fått dina CAR-T-celler får du ligga inne för noggrann observation och blodprovstagning under de första 7-10 dagarna. I samband med att T-cellerna dödar tumörcellerna produceras olika cytokiner, vilket kan ge biverkningar. Symptomen är influensaliknande och kan variera i allvarlighetsgrad. Ibland framkallas en cytokinstorm under första veckan efter behandlingen. Det beror bland annat på hur många cancerceller man har när behandlingen ges. Cytokinstorm kan hävas med blockerande läkemedel. Efter att du har blivit utskriven från sjukhuset ska du ändå befinna dig i närheten av kliniken i minst 4 veckor. Som vid all cancerbehandling är det en fördel att vara i god fysisk form och att få tillräckligt med näring och sömn. Immunförsvaret är energikrävande. Biverkningarna av immunterapi kan vara påfrestande för kroppen. Fysisk aktivitet kan motverka den trötthet som drabbar vissa patienter. Du kan alltid vända dig till din vårdpersonal med frågor om din behandling och eventuella biverkningar, eller om du eller dina närstående behöver samtalsstöd.